Mina damer och herrar, hej och välkomna till Fråga Årsta, ett nytt format där ni då, tittare, lyssnare, medlemmar, Bayern-fans får möjlighet att ställa frågor till ledande personer inom organisationen här på Årsta då. Och med oss idag, vd Rika von Yxkull, hej och välkommen. Tack. Tack. Och tillförordnad sportchef och chefscout och allt i allo på något sätt, Micke Enberg. Tack. Välkomna. Vi har fått in en herrans massa frågor och primärt så ska vi diskutera de ämnena som vi på förhand utlyste, alltså analys av våren, fönstret som kommer här och även då arbetet med den sportsliga organisationen. Vi fick även in ett par andra frågor som tangerade andra ämnen, så jag tänker att vi tar och besvarar några av dem också. Låter det bra? Mycket bra. Låter bra. Härligt. Först och främst då, igår, vi spelade en torsdag morgon här precis innan midsommar, och igår stod det klart att vi kommer få Twente i ett Europakval. Bara så, vi kan börja där tycker jag. Hur känns det? Det kunde blivit lite värre. Ja. Det kunde definitivt blivit bättre. Mm. En utmaning, självklart. Det är en tuff motståndare och jag tror att vi kommer behöva träffa plankan ordentligt för att har möjlighet att gå vidare. Men samtidigt så är det så att det är en fotbollsmatch som ska spelas borta och sen är en hemma. Och vi kommer nog behöva som sagt göra bra prestationer. Gör vi det så då ska vi bryta arm med dem. Ja, och Rickard, vad tänker du? Ja, men lite lika som Micke, men det var blandade känslor. Då var vi både lite roligt också att få möta spännande muskler mot ett sånt lag som Twente av den kalibern. Och inte minst att kul att åka till Holland och Kennedys gamla klubb. Ja, just det. Man kanske åker med det fanns någon. Lite Bayern-anknytningar. Nej, men det ska bli roligt. Jag ser fram emot det förstås, ja. Men det är klart att det kommer bli en utmaning. Säg vad man vill, det blir ändå en klassisk Europamatch. Alltså blir det den som spelas så har vi i alla fall fått åka till ett bra ställe och inte någon utkant om någon baltstat som man inte har någon koll på, mötande lag. Så är det. Enskede, eller vad heter det? Ja, Enskede heter staden. Ja, precis. Det är också, jag fick också reda på att närmsta hotellet till arenan hette Johanneshov. Så att, rätt mäktigt. Ja. Okej, men då tänker jag att vi tar och skickar oss in på vårt första liksom frågeområde. Och det gäller då en liten analys av den här vårsäsongen för våra herrars del. Vi har fått in ett gäng frågor på den här punkten. Vi har en man vid namn Linus Olausson som har ställt en rad frågor som jag tycker kan sätta igång oss här. Så vi börjar helt enkelt med en fråga om strategin. Vad bygger den nya inriktningen av truppstrategin på? Det vill säga att det ska vara ett ungt lag och att det i sin tur ska generera bättre spel, större försäljningar och så vidare. Vad bygger den här idén på? Ja, jag skulle vilja börja med att inte kalla det kanske för ny strategi, utan det är förstås någonting som vi har jobbat länge med. Inte minst med en egen akademi och de sista åren med HTFF som har lagt grund till att vi har möjlighet att få upp framförallt egna yngre spelare, men också utifrån. Men det är väl lite som han säger, att vi tror att det är både vägvinnande för fotbollen vi vill spela och att man samtidigt bygger ett värde och skapar ekonomiska förutsättningar att bli ändå starkare och växa. Det är väl grundtanken. Sen är det väl inte helt svårt att se sig om i världen just nu och se vilka klubbar och vilka som är framgångsrika. Och det är väldigt många som jobbar med den strategin och den inriktningen på sitt sätt att bygga trupper. Mm. Och Micke, du som också suttit med det här arbetet mycket såklart. Ja, nej, men jag håller ju med Rickard fullt ut egentligen. Det är klart att vi har investerat en hel del i flera yngre spelare. Dels för att öka truppvärdet. Men också för att vi tror att det är rätt väg att gå för framtiden. Och då handlar det om att vinna fotbollsmatcher. Det är klart att ha flera unga, ambitiösa spelare som ska bidra på planen till att börja med. Men sen också som har en möjlighet att kunna säljas i framtiden om de står för bra prestationer. Det tror vi är rätt väg att bygga klubben rent långsiktigt på. Mm. Nästa fråga också från Linus. Ytterligare en lång en. Vi får dela upp den lite. Men så här då. Varför säljer vi stommen från fjolårslaget och ersätter den med mestadels oprövade kort / egna talanger och förväntar oss ett bättre resultat? Vi har ju pratat mycket om det här med att vi har sålt stommen. Det är vad det är. Om vi tar och fokuserar på led 2 i det här då. Oprövade kort och egna talanger. Är det vi har ersatt med, anser ni? Inte riktigt. Vi gjorde ju en hel del investeringar i truppen redan förra sommaren. Det ska man komma ihåg också. Just för att vi kunde misstänka att vi skulle få
rörelse ut på en del spelare i vinterfönstret nu som vi fick då, där Darjan lämnade, Mohanad lämnar, Gurra och så vidare. Det var inte helt oplanerat eller helt, vi kunde nästan misstänka att någon eller några av dem skulle lämna. Och därför gjorde vi ett antal investeringar redan i somras som skulle kunna få tid att växa in i det. Och sen är det klart att vi har gjort en hel del investeringar av just unga spelare under vintern också. Jag tänker i första hand på Djukanovic och Mikkelsen. Även Ajay kom upp tidigare. Vi har också tagit in någon etablerad spelare i Tesfaletekke. Vi har Simon Strand, Adin Alic och så vidare. Så att det är inte bara så att vi har tagit in purunga spelare, utan relativt unga spelare men också med ganska god erfarenhet av att spela senior fotboll tidigare. Mm. Sen är det klart att vi har tycker att vi har haft ett väldigt framgångsrikt upplägg med HTFF, där flera spelare har kommit upp via HTFF in och presterat i A-laget. Nu är det väl några spelare, lite fler spelare som har kommit upp kanske, samtidigt då. Men det här är ju spelare som vi tror på och som kommer att bidra till Hammarby. Om de inte gör det nu på liksom kort sikt så definitivt över tid. Ja. Om vi tittar på förväntansbiten här då, att med den här, många av de här frågorna, jag kanske inte läser upp alla, men många av dem handlar om samma sak, och det är egentligen med facit på hand så ser truppen inte ut i nuläget att räcka för topp tre. Borde vi ha vetat om det där och då och sagt att i år blir det inte topp tre? Hur ställer ni er till den liksom förväntansbilden vi skapade givet den omstrukturering som ändå blev i truppen? Ja, det är alltid lätt, och nu är vi mitt i säsong, och det är alltid lätt att kanske sitta med facit på hand och veta. När vi gick in i den här säsongen hade vi absolut ambitioner att nå topp tre. Och vi tror stenhårt på den här truppen. Vi har hackat emellanåt och haft lite ojämn prestation under våren, så är det. Och det försöker vi förstås rätta till. Men vi tror fortfarande på det här. Tror vi topp tre? Nej, det tror jag inte. Den interna målsättningen på topp tre har vi i alla fall lagt åt sidan. Nu handlar det om att vinna matchen. Micke? Ja, det är ju olika delar i det här. Dels så själva så analysen av våren handlar ju dels om att den gör ju tränarna på daglig basis. Självklart efter varje match, inför varje match. De sitter ju och jobbar med det här hela tiden. Hur vi kan bli bättre, hur vi kan utveckla spelet, hur vi kan utveckla spelarna. Resultatmässigt är ju våren en besvikelse. Det har väl även prestationerna varit, om man ska vara helt ärlig. Så att det vi behöver göra nu är dels att förbättra det vi gör här på Årsta varje dag. Träna lite bättre, träna lite hårdare. Sen har vi möjlighet nu såklart i sommarfönstret här att göra justeringar i truppen. Både in och ut. Men jag tror inte att man ska... att man ska använda det här sommarfönstret och liksom tro att vi ska liksom köpa till oss ny framgång. Utan ja, vi kommer behöva justera, absolut. Men vi kommer också behöva jobba med den truppen som vi redan har. Som vi tycker är bra, talangfull. Ja, den är ung. Vilket också borde innebära att tiden talar för oss. Många spelare som i regel har gjort bättre höstar än vårar. Så att vi behöver göra ett jobb med den befintliga truppen som vi har. För den kan vi få ut oerhört mycket mer av än vad vi har fått under våren. Så det, den delen ska man inte glömma. Nej. Bra. Då kan vi lämna Linus fråga och gå vidare. Här är en fråga anonymt ställd på Instagram. Vad tycker ni om våren? Och vad kan vi förbättra utifrån våra förutsättningar? Att den har varit en besvikelse. Både prestationsmässigt och resultatmässigt. Och som sagt, det är flera delar i det här. Vi har krånglat till det lite själva för oss. Jag tänker på liksom Degerfors och Göteborgs matcherna. Det blir utvisningar som såklart påverkar både prestation och resultat. Vi tycker inte att vi har skapat tillräckligt mycket målchanser. Fasta situationer där vi var helt fantastiska förra året, ska man säga. Jag tror att vi var uppe på 16 eller 17 plus på fasta. Där har vi inte fått någon riktig effekt heller. Samt att vi i det kollektiva, kanske och individuella försvarsspelet har släppt in lite för många och lite för enkla mål. Så vi har saker vi absolut behöver skruva på i befintlig verksamhet som vi har. Spelarna som vi har, träningsverksamheten som vi har. Och sen har vi spelat 13 omgångar
av Allsvenskan, vilket innebär att det är mer än halva säsongen kvar. Så att, ska jag säga, utvärderingen, analysen efter, eller under våren är att vi har väldigt mycket, vi behöver bli väldigt mycket bättre på. Men vi är inte heller, vi ska inte heller kasta in handduken, för att det är många fotbollsmatcher kvar att spela. Mm. Och om vi tar och tittar på förbättringsaspekterna av den här frågan då, vad kan vi förbättra? Ja, men det var lite det som vi var inne på alldeles nyss, att Micke förklarade ju tydligt här hur vi ser på våren, och framåt så har vi ett fönster att jobba med som vi sitter just nu fullt ös i. Det kommer nog vara några positioner vi kommer förstärka truppen med där, och sen så är det att skruva på detaljerna, för vi vet att vi har en bra grund, men det gäller att få ihop det. Mm. Jag skulle vilja, vi pratade lite här alldeles nyss om liksom synen på truppen och alla omsättningar. Mm. Så att vi har ytterligare en fråga här från Benjamin Nemi som tar ner den här, som jag bara tänkte att vi skulle ta. Den här nya liksom satsningen med yngre spelare och sådär. Han frågar rakt upp och ner, var det här en typ av chansning? Och det tänker jag att vi bara kan bemöta. Hur liksom länge har den här diskussionen pågått? Hur länge har vi pratat om att med hjälp av HTFF och akademier skapa en yngre trupp på sikt liksom? Ja, det har vi pratat om en längre tid, och haft en fullständig samsyn i de här frågorna, att det här är rätt väg att gå, att föryngra truppen, få in flera hungriga, ambitiösa, framåtlutade spelare som dels kan öka truppvärdet, men kanske framförallt bidra till att vi som klubb vinner flera fotbollsmatcher och gör det bra över tid. Sen måste man väl också tillstryka att vi spelar inte 11 unga spelare. Vi har en balans i den här truppen med både erfarenhet och ungdom, så att säga. Och tittar man kanske på vår startelva, så har vi inte varit yngst i Allsvenskan eller så, utan vi är ungefär i snittet när det gäller startande spelare. Men vår trupp är ung. Mm. Ja. Men det var ingen chansning alltså? Nej, jag sitter och säger att det var en chansning. Det skulle ju vara... Ja, det hade ju varit fascinerande om ni sa ingen det. Sen tror jag väl kanske att vi har nämnt det någon gång tidigare också. Att när man precis som Rickard säger, så är startelvan är inte purung på något sätt. Truppen är relativt ung. Vi har gjort en tydlig riktning mot att föryngra truppen. Och kanske också investera mer pengar i unga spelare. Mm. Men... Och liksom säga att det är en chansning. Nej, däremot så visste vi om att truppen förmodligen behövde kanske lite mer tid. Att den inte var lika färdig som den kanske var om man jämför med förra året. Däremot att höjden i truppen till och med kanske var högre. Mm. Så att, sen finns det ju ett jobb att göra på daglig basis. Så. Där har vi inte varit tillräckligt bra ännu. Nej. Och sen får man säga, det var några viktiga spelare som lämnade oss i fjol, och det är ju klart att det tar tid att hitta in i klubben och kunna ersätta dem fullt ut, men det går. Ja. Ytterligare en fråga här då, Emil Annetorp. Varför använder vi inte försäsongen, i alla fall Svenska Cupen, för att försöka spela ihop en startelva? Det är väl egentligen en fråga till Martin, men jag tänker att nu får ni klä skott. Ja, det är klart att det egentligen är en fråga till Martin. Nu vet vi väl på ett ungefär hur han har resonerat. Och det är klart, dels är ju inte alla spelarna, i och med att fönstret fortfarande är öppet när liksom träningsmatcher och gruppspel och så vidare sätts igång. Så finns det ju aldrig någon garanti för att du har hela truppen på plats när till exempel Svenska Cupen börjar. Sen har väl unga spelare en så här, generellt kanske en lite kortare, i alla fall fysisk startsträcka än vad till exempel kanske sån som Loret och Nahir har, som är lite äldre. Så att man tar ju hela tiden hänsyn till träningsbelastning och liksom spelarnas well-being, att man liksom inte riskerar att spela slitna spelare, kanske i första hand äldre spelare som i regel kanske behöver lite mer tid för att få igång sina kroppar än yngre. Plus att jag tror också att det finns en konkurrensaspekt i det, det vill säga att man vill ge så många spelare som möjligt chansen att visa upp sig. För de konkurrerar med varandra, och då tror jag att man som tränare vill ge så många spelare som möjligt chansen att visa upp sig. Och det är klart, vad hade vi Brage, Sundsvall, och det var någon match där hemma där vi liksom fullständigt bara sköljde. Sundsvall 8-0.
Vet Sundsvall 8-0, det är klart att då finns det möjlighet att ge spelare speltid i sådana matcher också. Mm. Vilket jag tycker kan vara klokt. Ja, vi går vidare då. Nästa fråga, Roy Hagelind. Rätt och slätt, hur är det möjligt med så många dyra, felvärvade spelare? Ja, Roy. Det var en tuff fråga. Ja, det får man säga. Får han nästan reda ut felvärmningar. Det är klart att vi kan väl konstatera att alla värmningarna kanske inte har slagit ut precis som vi har önskat. Nej. Det är ju mer ett konstaterande. Sen är det ju fortfarande spelare. Nu vet jag inte vilka spelare exakt det han syftar på. Men vi har ju tagit in en del spelare förra sommaren och även under året. Och det är ganska många. Och beroende på när man då väljer att stoppa ner mätstickan och döma ut dem som felrekryteringar. Så tycker jag att det är ganska många spelare här som förtjänar att få lite mera tid. Att ge, att vattna dem ytterligare lite grann innan vi kapar av dem som felvärmning. Mm. Har du något att tillägga där, Rickard? Nej, faktiskt inte. Nej, men bra. Jag tror att vi lämnar. Vi har en sista fråga här på analys av våren. Återigen, vi får frågan. Jag tänker att det kan vara viktigt av den enkla anledningen att bara förklara läget kring vissa frågor. Och här skriver Johan Grund att det här var ett planerat mellanår. Inte att vi inte ska komma topp tre, det vill säga, utan vi siktar på plats 6-10 i år. Var det planerat mellanår det här? Definitivt inte. Nej. Som vi sa tidigare. Bra. Då kan vi gå vidare. Då tänker jag att vi ska prata om fönstret. Då har vi ett par huvudspår egentligen som har dykt upp. Och det första tangerar bara helt enkelt vad det är vi letar efter i termer av positioner. Jag har lite olika formuleringar. När kommer första värvningen och vilka personer letar vi efter? Vilken position tänker vi förstärka i sommar? Vad ska vi göra för lösningar, värvningar för att lösa den här säsongen? Vilka positioner ligger prioriteringen på att värva nytt? Så att den övergripande frågeställningen... Ja, ni får samsas. Vi kan börja med Micke. Ja, absolut. Nu blev det så där jättemånga frågor igen som ska jag behöva... Vad letar vi efter i sommar? Ja, och jag kan väl tycka att det skulle vara lite dumt av oss att sitta exakt och säga vilka positioner det är vi tittar på just nu faktiskt. Jag tror inte att det kanske är någon hemlighet att vi tittar på spelare in och lite grann också kanske... utifrån truppen som är nu med tanke på de skadorna och det liksom läget som vi har. Dennis Kollander, oerhört tråkigt för honom med liksom en ny knäskada. Så att vi kanske är lite tunnare på vissa positioner, det tror jag att de flesta initierade Hammarbyarna kan lista ut vilka det är. Men i övrigt så tycker inte jag att vi behöver gå ut och berätta exakt vilka positioner där vi tittar på spelare i, för det kan komma ut fel. Ja. Och Rickard, om vi tar liksom andra ledet av det här. Micke sitter och letar efter spelare. Vilka förutsättningar får han av dig att värva spelare för? Ja, men så goda som vi kan ge honom just nu. Som sagt, vi tittar, vi kan väl bara sträcka oss så långt att vi tittar offensivt och defensivt i positioner. Så har vi åtminstone klargjort lite grann. Av och någon kan ha en övrig. Och kanske någon däremellan. Och kanske någon däremellan så är vi täckta. Men... Nej, men vi jobbar ju tillsammans. Det är självklart att vi satt oss ner och tittat på vilken ekonomi vi kan ha i fönstret och vad vi kan röra oss. Lite beroende på vad som händer, om det händer någonting ut och så vidare. Men nu fokuserar vi på in till att börja med. Mm. Och där har vi satt en bra peng, tycker vi i alla fall. Som gör att vi kan agera. Men ja. Som sagt, som vi var inne på tidigare så... Ser vi inte det här fönstret som ett stort fönster där vi ska bygga om, utan det handlar om att identifiera några positioner som vi ska förstärka. Fint, då går vi vidare. Vi har en specifik position som det diskuteras mycket om. Det är strikerpositionen. Jag läser de här frågorna vi fått in i ett bräde, sen så kan vi fokusera på huvudfrågan då. Kommer ni att värva in en riktig striker? Letar vi efter en ren nya som kan måla hela hösten? Fin formulering tycker jag. Kommer ni leta efter en striker med spelkvalitet eller känner ni er nöjda med det ni har? Spetskvalitet, förlåt. Och sen frågar FR88 Tymalala på Twitter. Jag kommer inte uttala det som en helhet. Varför värva anfallare när vi har två av Sveriges mest lovande anfallare? Så det är lite olika här. Oj. Men vi tar och pratar om anfallsfrågan.
Det var som sagt både högt och lågt. Ja. Till att börja med så har vi ju två av Sveriges mest lovande, Josef Rabi och Dennis Gül. Ja. Absolut, det är så. Det är en 0-3 och en 0-4 som har gjort väldigt bra. Dennis har räkt in mål och Josef har utvecklats på både försäsongen och våren. Så att det är klart att, och det behöver vi ha med in i det här, att vi har två spelare, kanske inte just här och nu. De är med och konkurrerar och bidrar, men framförallt i en framtid så tror jag att både Josef och Dennis har jättestora möjligheter att kunna bidra för Hammarby högre upp i tabellerna och förhoppningsvis även i Europa. Men det är klart, och sen så, varför har vi ingen riktig forward för, utan bara någon låtsas forward? Ja. Det blir svårt att bemöta det när jag tycker att vi har flera spelare som både Abdo har spelat, Nalic har spelat, Josef har spelat, Viktor har spelat någon match. Sen kanske vi inte har haft en nia som har stått där i 13 omgångar och spelat alla matcherna, men jag tycker att vi har sett faktiskt flera ganska bra prestationer både från Abdo och från Nalic. Sen har vi inte fått målproduktionen att flyta på ett sätt som jag hade hoppats på. Det är klart, det är ju inte bara kopplat till vem som spelar nia, utan det är ju såklart kopplat till hur laget spelar fotboll. Men samtidigt så ska vi inte heller utesluta att vi kanske tittar på och få in någonting mer i offensiv kraft i alla fall. Just det. Och vi pratar inte enskilda positioner, har vi redan etablerat. Så att vi kan lämna strikerfrågan där då. Vi har pratat lite om den. Ställade jag av alla de där frågorna nu? Ungefär. De sa ju både höger och vänster. Så det är lite svårt att städa av allt. Ja, Rickard, har du något tillägg? Vi har ju ändå en historia av om man får välja. Om man väljer att titta enökt utifrån sin sak, så kan man ju säga att vi har en historia av bara misslyckade anfallare i 10 års tid. Sen kan man titta på Vida Kjartansson och Aron Johansson, så kanske man tänker lite annorlunda. Men vad är din bild av anfallspositionen i Hammarby fotboll de senaste åren? Jäklar, vilken schysst fråga. Jag blir betagen här och lyssnar och tittar. Jag måste börja med att säga att jag inte håller med dig, att vi inte haft en bra striker på 10 år. Det kan jag inte riktigt hålla med om. Men det är väl, alltså, det är väl ingen hemlighet, Micke, att vi tittar på strikerpositionen. Eller? Ja, vi tittar på offensiva förstärkningar. Ja. Sen kan vi sen bolla vi med. Ja, precis. Det är precis. Bra. Rickard, jag lämnar över till dig då, att om det är så i den här offensiva delen av vår trupp, om Micke skulle vilja förstärka med en striker, finns det då pengar till det? Ja, det skulle jag säga att vi har. Sen så finns det olika sätt att förstärka på. Man kan köpa in offensiva spelare och man kan låna in offensiva spelare. Och vi tittar väl på flera olika lösningar där. Det beror på. Bra. Ytterligare ett tema då som har varit lite på tapeten när vi pratar om transferfönstret här. Det är en del frågor om hemvändare. Och den första frågan här är att Fredrik Pamrin skriver: Jesper Jansson har en tendens att satsa på /värva gamla bekanta. Hur ser Micke Hjelmberg på de kommande dragkamperna rörande eventuella hemvändare? Vad är din inställning till hemvändarspelare? Min personliga inställning är att man ska vara relativt restriktiv med hemvändare. Jag tycker att det generellt sett, och det finns absolut undantag, men generellt sett så kostar det mer än vad det smakar. Det tycker jag. Sen det gäller att hitta rätt, och då tänker jag framförallt på karaktärerna på spelarna. För anledningen till att de kommer ut är såklart att de har bra kvaliteter. Och ska man överväga och plocka hem dem igen, så behöver de fortfarande ha bra kvaliteter som spelare. Vilket de säkert har, men framförallt så behöver de ha den mentala inställningen att komma hem av rätt anledningar och liksom karaktären och verkligen kunna bidra. Det är en rätt knepig kombination. Men att utesluta hemvändare, det vore dumt att göra det. För det finns absolut bra spelare där ute som har varit i Hammarby och som säkert kan bidra till Hammarby även i framtiden. Men generellt sett så tycker jag att man ska vara lite restriktiv med det faktiskt. Ja, och Rickard, du har ju varit med länge i klubben här och sett både lyckade och mindre lyckade exempel på hemvändare. Sådär. Vad är klubbens inställning till den typen av spelare? Nej, men klubbens inställning är väl den som Micke är inne på. Jag tror inte att vi vänder oss mot hemvändare. Sen vänder vi oss nog mot bra spelare med bra karaktärer. Och finns det i en hemvändare och med någon med ett grönt hjärta,
så är det ju inte negativt. Men vi tittar inte på hemvändare som en del av vår strategi. Nej. Det gör vi inte. Ändå kommer frågorna om de specifika hemvändarna. Mm. Pelle Eklund, när kommer Darjan tillbaka? Frågar han. Ja, det kan inte jag svara på. Det är såklart att Darjan lämnade för Sydkorea och att vi har haft en dialog och kontakt med både Darjan och hans representant. Absolut har vi haft det. Det tycker jag man måste ha. Det hade vi haft ändå. Sådär. Även om det hade gått bra så hade man, hade man haft en god dialog med Darjan. Nu har du inte gjort det. Han har inte spelat så mycket. Och det är klart att då... Då tänker ju alla tanken så här. Men vi har haft den dialogen med Darjan och hans team. Och det är inte aktuellt just nu i alla fall för honom att komma hem till Hammarby. Nej, då så. Nästa person. Är Tankovic med på listan inför transferfönstret? Jag vet inte riktigt vilken lista han refererar. Ja, det är många som... Din lista med gubbar, antar jag. Ja, den finns ju absolut. Och den är ju hiskeligt lång. Och den förändras och det stryks namn och det läggs till lägg tills namn där, och där är ju såklart Tankovics namn nu med på den extremt långa listan på närmare 400 namn. Det är bra att du tillägger det. Det är en hel liga med spelare som är på listan. Så att jag tror kanske inte att det är realistiskt just här och nu. Nej. Nästa fråga då. Jag lämnar dig utanför dem. Gör det. Jag känner att tänka på det. Det kommer när det frågor. Där får man med sig kaffemuggen. Ja, precis. Jag sitter och dricker under tiden. När Toni Rodic tillbaka? Flaggbärare. Fanbärare får man egentligen säga. Flaggbärare är det vi har fått. Ja, det kan jag faktiskt inte heller svara på. Om vi kommer göra eller när vi kommer göra det. Vi kan lämna den där. Den blir återstår att se. Ja. Mm. The jury is out. Ett par till frågor då. Lite övrigt generellt om transferfönstret innan vi går vidare och pratar om arbetet med den sportliga organisationen. Många klubbar har fyndat spelare från den danska ligan. Danska andra ligan den senaste tiden. Är det en liga som vi har koll på, undrar A på Twitter. Ja, det är absolut en liga som vi har koll på. Det är det. Framförallt via Kalle Björklund. Vi har varit i Danmark, vi var där både förra året och i år. Och har scoutat både matcher i högsta ligan och i andra ligan. Och sen så följer vi ligan generellt, både högsta och andra ligan i både Danmark och Norge. Ja, i Danmark och Norge och sen såklart Island, Finland, men då där är det mera högsta ligorna som vi följer. Men andra ligorna i Norge och i Danmark har vi relativt bra koll på faktiskt. Trevligt. Då går vi vidare och en aspekt av fönstret som jag vet att man från sportsligt organisationshåll, Jesper Jansson inte minst, brukar jag vilja trycka på är att det är inte bara en fråga om att värva in nya spelare, det är också en fråga om att få tillbaka och stärka och ändra eller plocka upp existerande spelare. Och här kommer en fråga då om Travelli. När ska Travelli komma i spel? Han har knappt spelat en match på över ett år. Ja, precis. Han blev ju korsbandsskadad. Ja, så det är därför han inte har spelat. Men hur går det med rehaben? Det är det han har. Det går bra, absolut. Och han tränar på väldigt hårt. Han var ute och springer här på Årsta just nu tror jag faktiskt. Ja. Oerhört ambitiös med teamet, tycker att det går framåt för varje dag. Han är väldigt bra att jobba med, Steve. Det är liksom en glad personlighet. Liksom, det finns ett oerhört driv i honom, han är uppskattad. Så att, vi hoppas verkligen att den fortsätter att gå åt rätt håll här, så skulle han kunna vara inne i full träning någon gång under september månad, kanske plus minus. Ja. Mer minus att han kan komma tillbaka lite tidigare, i full träning i alla fall. Vi hoppas det. Tackar vi Bert Lindström för frågan om Travelli. Då går vi vidare och lite mer strukturell fråga inför fönstret här. Vem har sista ordet vid nyförvärv? Är det sportchef eller är det vd-styrelse? Rickard, hur funkar det? Ja, men det funkar väl så att till början med så sätter vi ramverket ihop. Och sen arbetar Micke och hans team nu med att ta fram de förslag som läggs fram. Och sen tittar vi på det utifrån ramverket, om vi håller oss innanför eller om vi behöver justera. Och sen presenterar vi det för styrelsen helt enkelt som vår rekommendation.
och där får vi ett okej. Och det brukar vara en ganska... Vi förbereder oss själva och de närmsta ofta innan, så att när det väl ska slutförhandlas så vet vi var vi står någonstans helt enkelt. Men det krävs ett slutokej från klubbledningen i det här fallet och styrelsen alltid. Fint. Men det är mer av praktisk karaktär. Så att säga. Ja. Här kommer den sista frågan om transferfönstret. Min favoritfråga av alla frågor som har inkommit. Och det är, kommer ni värva någon spelare från Leeds? Micke? Jag hade gärna gjort det. Micke? Ja. Kommer du? Jag hade gärna gjort det, men jag tror inte att Rickard har råd. Nej. Jag har inte fått de ekonomiska ramarna för att kunna genomföra det. Inte på Leeds-nivå ännu? Nej, no, de åkte ur alltså. Ja. Ja. Trist, nej det kommer förmodligen inte komma någon. Från det kommer förmodligen inte komma någon spelare. Kanske kommer någon som hejar på Leeds. Ja. Det skulle vi kunna göra. Jag såg att Victor Johansson, vår målvakt, ryktades och var på deras radar. Ja, ja. Ja. Ja, men då kanske får vi ihop hemvändare och Leeds om ett par år då, på den punkten. Kanske blir spännande. Fint, då tycker jag att vi går vidare till nästa tema och det är arbetet med den sportsliga organisationen. Vi har ett... par övergripande frågor sådär som jag tänker att vi ska börja med. En kort helt enkelt. Letar ni efter en ny sportchef? Kort skulle jag nog säga nej på det faktiskt. Nu har vi mycket som TF där. Det långa svaret är att vi ser väl faktiskt över hela vår organisation just nu. Där vi inte kanske kommer ersätta Jesper med en ny Jesper i den rollen. Utan att vi har nu en möjlighet att lite grann justera hur vi vill jobba. Ja, då kan vi gå vidare med en lite längre fråga från Johan Åberg. Jag vet inte om jag läser hela här, men frågan i alla fall. Planeras det för någon ny tjänst inom den nya sportsorganisationen för en person som arbetar med taktik och dataanalys, till exempel i samband med värvningar? Den fortsätter rätt långt, men vi kan hålla det där. Vad säger vi om den punkten? Jag svarar ja på den också. Ja. Det gör det. Och där är vi faktiskt ganska långt gångna. Okay. Det är någonting som hela fotbollsvärlden utvecklas snabbt inom det området. Och vi lika så. Där har vi resurser idag, men vi kommer förstärka ytterligare. Ja. Och ytterligare en fråga då. Hur lång tid kommer nybygget av den sportsliga organisationen att ta? Ja, det är inte världens lättaste fråga att svara på. Men som jag var inne lite grann på tidigare så har vi väldigt mycket kompetens på plats. Vi kommer tillföra vissa kompetenser och kanske vissa roller. Säg att det kommer ta någon månad eller två innan vi kanske åtminstone har ett namn att presentera. Eller flera namn att presentera. Sen exakt när de börjar och sådär. Då går vi vidare. Ett par frågor, Micke, som rör dig såklart. Och får vi en vikarierande chefscout så länge Hjelmberg är sportchef? Eller är tanken att han ska jobba dubbelt, frågar Vibeka på Twitter. Vi har använt Attila Börjesson som är scout- och rekryteringsansvarig på akademin. Som hjälp framförallt under det här fönstret, både med scouting, men också lite grann med att jobba med HTFF, som också ligger på mitt ansvar. Då. Att Attila är med där och stöttar upp på ett lite tydligare sätt, så får jag en bra avlastning av honom. Och han är oerhört kompetent och har verkat i Stockholmsfotbollen och Division 1-miljö under en lång tid. Så att där kommer jag att få avlastning. Ja, det är nästa fråga att ta ner den. Kommer Micke hand om HTFF sommarfönster en plan att Micke fortsätter vara ansvarig för båda trupperna eller kommer HTFF till slut ha en egen sportchef? Vi kan börja först och främst då. Är det Attila eller är det du som ansvarar för HTFF sommarfönster? Ja, just nu är det nog jag som gör det. Men tanken är att ta hjälp av Attila. Det kommer säkert kunna bli så att han kan hjälpa till med lite avtal och sådana saker också. Och förhandlingar och så vidare. Så att han och jag får samköra där och det kommer vi lösa galant. Han är väldigt enkel och bra att jobba med. Ja, och till dig då, Rickard, kommer vi att till slut ha en egen sportchef åt TFF?
Inte som, det är ingenting vi tittar på just nu. Vi kan kanske i framtiden titta på det. Det beror på lite grann hur HTF utvecklas. Men inte just nu, nej. Nej. Och här undrar Ronny Jansson. MH, Micke Hjelmberg alltså, är ju tillförordnad sportchef. Är tanken att det ska komma in en annan? Eller får MH fullt förtroende längre fram? Jag vet inte vad fan citationstecken på fullt. Men jag vet inte om det var ironiskt eller. Det var fullt förtroende. Det är en kanske laddad fråga att ställa med er två mitt emellan mig här. Men hur går de diskussionerna? Ja, men det är klart att vi pratar med Micke om hans framtid och hans roll framöver och försöker få med honom i våra planer eller i klubbens planer om den nya organisationen. Ja, kommer han få fullt förtroende? Vad nu ligger i det vet jag inte. Men som jag sa tidigare så kommer vi nog kanske bryta upp de här rollerna lite grann för... Det krävs för att man ska klara av att vara en sportslig organisation 2023 så behövs det mer kompetenser. Men han har fullt förtroende från klubben i det arbete han gör för oss här och nu och framåt. Just det. Ja, Micke, vill du lägga till något på den här frågan? Det var skönt att han avslutade ja. Med det han sa. Ja, det var ju bra. Fullt förtroende. Ja, precis. Och inte fullt förtroende. Nej, precis. Ja, 50%. 50% förtroende. Här är en annan fråga vi kanske höjer det lite här. Varför anställer vi inte Hjelmberg på livstid? Kanske Bayerns starkaste representant? Oj, ja den får Rickard faktiskt. Har vi ett livstidskontrakt? Vad fan har du gjort för att förtjäna det? Ja. Är det någon som frågar mig? Nej. Det kommer fråga om dig sen. Det kommer fråga om dig sen. Bra fråga. Den är inte om livstidskontrakt om jag säger så. Jag vet inte hur man tar... Nej, jag vet inte hur jag ska svara på den, men vi kallar det för tillsvidareanställning här och vi har mycket redan. Så att, okay. Om det är livstid eller inte, då återstår att se. Men då finns det utrymme jag vet budget. Inte hur länge Micke lever heller, men nej. Länge nej. Hoppas jag. Ja. Min livstid kommer jag leva. Men det finns alltså utrymme i budget för livstidskontrakt, Micke. Ja. Det kan jag får prata med Tärnström om det sen. Ja, vi går vidare då. Det var frågan om Micke. Vi har ett par frågor om Martti. Och ett par frågor om yxan. När det gäller Martti så har vi olika givare. Dels har vi då, ni har valt att behålla Martti trots att många vill att ta bort honom. Vilket jag är glad över. Vad ger er förtroende att han är rätt man att styra upp denna trupp framöver? Ytterligare en fråga om Martti. Blir Martti kvar säsongen ut? Jag antar att det här är, vi kan välja att fokusera på vilket förtroende ni har till Martis förmåga att styra denna trupp framöver som den första frågan tangerar. Fullt ut. Det finns inget annat svar på en sån fråga. Marti är här. Han gör ett oerhört bra jobb i vardagen. Han leder sitt tränarteam. Han är förberedd inför varje träning. Han lägger ner alla timmar. Det är en oerhört kompetent fotbollstränare och en bra ledare som har gjort som gör ett oerhört bra jobb för Hammarby. Så att det blir liksom svårt att frågan kommer ju såklart för att prestationerna och resultaten inte har varit tillräckligt bra. Där sitter vi ju i samma båt allihopa. Det är ingen idé att peka finger på någon att det där blev fel tack vare dig. Det där är bara larvigt. Nu sitter vi i samma båt. Marti är Hammarbys chefstränare. Full stöttning, så vrider vi till det här i sommar, vi ska ut i Europa, så gör vi en bra höst. Ja. Svårt att svara så mycket annat. Det är bara att säga hear, hear på den. Ja, jättebra. Då går vi vidare. ATG-Danne på Twitter skriver, rätt och slätt, det här kommer din fråga, Yxan. När ska Yxan avgå? När avgår du? Först livstid och nu kommer avgå-frågan. Mm. Heaven and hell. Heaven and hell. Ja, när ska jag avgå? För att svara seriöst på den så är det ju självklart om jag inte har ett förtroende från klubben, från styrelse, från medarbetare och i slutändan är det ju medlemmar och supportrar uppe som bestämmer det. Ja. Då avgår jag om det är på en uppmaning. Om jag väljer att avgå själv, det vet jag inte i sådana fall när jag kommer till den insikten. Nej. Men just nu har jag inga planer på att avgå. Bra. Kommer vi att ersätta Nenad? Det är väl också en fråga som vi tittar på ihop med Martti. Den funktionen att ha en
kallar det resurs eller breakthrough-tränare som jobbar nära A-laget men som kanske har lite mer ansvar för de yngre spelarna som går emellan HTFF. Där kan vi väl se ett behov av att ha en sån person. Sen måste det vara rätt och det är liksom ingen idé att stressa in i det jobbet, utan det är viktigare att det blir rätt än att det går fort. Och så får vi kanske återkomma om den frågan om några veckor. Ja. Ytterligare frågor innan vi lämnar denna del också och bara tar en eller två snabba bonusfrågor innan vi tackar för oss. Har man någon aktiv dialog med Zlatan eller är han passiv minoritetsägare, Rickard? En blandning skulle jag säga. Vi har en dialog med honom emellanåt, men han har fokuserat fullt ut på sin karriär som nu är då delvis avslutad på plan. Mm. Så att där har hans fokus legat. Sen har vi ibland hörts i vissa frågor sådär när vi har bollat, och det kan vara både fotbollsfrågor och det kan vara kommersiella frågor. Han har ju en representant i styrelsen som vi kommunicerar mest med, som är vår ingång till honom eller till hans verksamhet. Men han är inte jätteaktiv i klubben idag på så sätt. Det är inte så att han är här eller att han är med i styrelsemötena, förutom via sin representant. Just det. Vi ska ta en sista fråga här, lite mer om diskussionspunkt. Jag ska säga det, vi fick in en himla massa frågor. Vi hade tre stycken på förhand bestämda teman. Vi har valt att hålla oss till dem. Här kommer en fråga som på något sätt som under övrigt kategorin som kom från lite olika håll, som också på något sätt sammanfattar lite starten till där vi sitter här nu och som tangerar både fönster och sportslig organisation och så. Och den rör vår förmåga att behålla spelare och ledare. Och det är många som frågar om det här. Thomas Elgekrans, Andreas Reidla, Fjäll på Twitter, Ringvägens Finest på Twitter bland annat. Men jag väljer att formulera med hjälp av Fjäll här på Twitter, som skriver: hur ser man på att Hammarby har haft svårt att behålla både spelare och personer i träningsstaben på sistone, och hur jobbar man med det problemen, inom parentes, utöver att erbjuda högre löner? Hur ser vi på det? Hur jobbar vi med det? Det är såklart en oerhört svår fråga att svara fråga, på. Den är faktiskt jättebra, men den är också svår att svara på. För att jag tror att i den här världen generellt sett så det är väldigt mycket relationer mellan människor man integrerar och som man möts och man träffas och man kanske till och med jobbar ihop. Och sen så är det så att folk får nya uppdrag, nya möjligheter, och då är det liksom... Då utvidgas det där nätet och kanske också möjligheterna för den enskilde spelaren eller enskilde tränaren eller enskilde, vad det nu är för någonting, funktionen inom klubben. Det tycker jag är någonting som vi har varit väldigt bra på faktiskt i Hammarby. Jag upplever att många som är här trivs väldigt bra i klubben. De mår bra på Årsta. Och det tycker jag är en väldigt så här, skön känsla att ha. Det tror jag att många också värdesätter. Sen är det självklart så att, liksom, ekonomin utanför Sveriges gränser är bättre. Det är mycket, mycket högre löner och kanske också att man känner att nya utmaningar är liksom, det är läge för mig nu att prova på någonting nytt. Av vilken anledning det nu kan vara. Mm. Så att det är en svår fråga, men jag upplever inte att vi liksom har tappat spelare eller tappat personal i den utsträckningen som vi liksom känner att men vad gör vi nu? De här kan vi inte ersätta. Eller, folk kommer och går, folk kommer lämna, och det gäller bara att liksom försöka hitta en så god och bra stämning som möjligt på Årsta. Det tror jag är jätteviktigt. Få folk att trivas. Ja, för det var bortsett från lönerna nu, för ekonomin är klart att Den finns där och den är oerhört mycket större utomlands. Och det är klart att det är en stor anledning till att många väljer att lämna. Ja, även om vi skulle kunna höja så skulle vi inte kunna konkurrera. Vi kan inte konkurrera med Sydkorea när Darjan väl vill åka dit. Nej. Och det ska vi inte göra. Så att. Bra. Och Rickard, vad är ditt tillägg på den här frågan? Ja, jag tycker mycket svar på en del. Men det är en jättebra fråga, och det här är förstås någonting vi måste jobba med. Vi ska bli ännu bättre, ännu mer attraktiva som arbetsgivare, och det gäller ju inte bara sporten, det gäller ju alla som är här. Vi har vuxit väldigt snabbt de sista åren. Vi har haft stor framgång både på plan och vid sidan av plan. Och det är klart att det attraherar andra klubbar. Jag ska inte säga att vi har tappat så mycket till andra svenska klubbar. Det är ingen som har gått in och snott spelare eller ledare från oss här, utan det är utlandet, och det är väl
fantastiskt kvitto på att vi gör någonting riktigt bra. Vi skapar karriärer och möjligheter och det är jätteroligt. Men vi ska bli ännu bättre på att behålla. Och vi investerar en hel del i det nu framåt, tror jag. Ja. Bra. Då, mina damer och herrar, har ni fått titta på första avsnittet av Fråga Årsta tillsammans med Micke Hjelmberg och Rickard från Yxkull. Tack så mycket för att ni tog er tid. Tack alla som skrev in frågor. Och jag vet att det fanns några andra ämnen här. Kommunikation bland annat som dök upp. Vi kommer tillbaks vid ett annat tillfälle med kanske lite andra personer och besvara de frågorna. Men här och nu, tack så mycket för att ni tittat. Tack så mycket för att ni var med. Tack själv.